Tja, nu ska vi klämma en koala. Stig Berget, Amazing Haze, nej, Amazing Haze. Den är alltså trippelhoppad. Jo, man säger trippelhoppad när man bor i Sverige. Limited Edition, hopp, spännande. Läst lite i ölgrupperna, den är ju ganska uppskattad. Men det tycker ju alla om Stig Berget eftersom, ja, alla tycker det. Använder inte min fantastiska specialöppnare idag, utan jag tar och öppnar på hedligt vis. Som av en händelse. Ja, jag kan ta en bild sen. Jag behöver inte göra det nu. Jag kan hälla upp lite. Släpp det. Humligt, mango och ananas kanske till och med. Jävligt skön sötma. Eller söt doft. Ingen antydd till bränna. Det ruktar ju väldigt trevligt deepigt. Nu får man väl inte säga deepigt eftersom den är trippelhoppad, men nu gjorde jag det ändå, men ja. Tripa? Jag vet inte. Nej, men alltså, det luktar i alla fall fantastiskt och färgen är ju fucking grym. Tjena! Jag har gnällt en del på Stig Berget, men det går inte att göra med den här. 50 spänn har jag betalat för den. Mycket fruktig smak med tydlig bäska. Inslag av torkad ananas, talbar, mango, passionsfrukt, aprikos, grapefrukt. Aprikosen kan köpa, passionsfrukten försvinner helt om den finns. Talbaren är inte påtagliga, det är inte klassiskt så. Grapefrukten är inte alls, utan det är de där. Ananas, mango och aprikos, absolut, de finns där, det är jättetrevligt. Antepsnittet ligger på 4,06. Men det är också för att de är, alla hipsters är lite sådär hypade när det gäller Stig Berget. Men vi ska inte ta bort det, den här ölen är skitbra. Rate B, 362, 87 overall, 49 i stil. Vad sätter mäster här för betyg på, får man kalla sig själv för mäster? Nu gjorde jag det. Ja, men den är skitgod. 50 spänn för en 44. Det är inte heller mycket att bråka om egentligen. Det kanske inte är en femma, men fan, jag kan nog... Vad är det som saknas då? Vad är det jag kan gnälla på? Kunde ha varit lite mer munkänsla. Är det en 4,5 eller 4,75? Vi säger 4,5 då, men bra Stig Berget, det är bara bow down. Riktigt bra. Tjej!